Okej, jag hoppar. Wow, wow, oh, jävlar vad det går! Jag dog! Nej, men... här hänger för fan ett halvt kropp. Nej! Du dödade mig! Du dödade mig! Vi båda dog. Här kommer ju asmånga. Gör det? Ja. Är du ner i grottan? Ja, jag hänger här lite och kollar bara. Nej, nej, nej! Gå inte upp! Men jag gör det. Jag råkar gå... Hampus! Kom ner och hjälp mig. Va? Är du nere? Jag dog. Va? Nej, skämtar du? Nej, kom ner. Men jag har fått lite liv. Nej, du måste komma ner. Du får bara åka ner. Det är lugnt, det är ingen monster. Men jag råkar trycka på er. Då hoppar jag av. Ja, men det har jag också råkat säga. Ja, men inte på en sån här. Visste jag inte att det gick. Ja. Det ser ut som sådär. Åh, Hannes! Va? Är du död? Ja. Du står för helvete upp. Va? Va? Vänta. Men du, här är ju för fan en jävla bakväg, eller? Bakväg? Kolla, här har vi inte varit. Nej, lugn nu. Men vill du ha en fisk? Jag har 3 stycken, jag kommer inte orka alla. Ja, men jag kan ta en då. Vad gott. Tack. Erkänn. Men nu äter du en rå fisk. Här var, vi var ju liksom åt det här hållet och du vet, han här killen, flygplanspassagerarna sitter ju där nere. Men här är det finns han med ju... hängpung? Ja, precis. Det är exakt det han. Här är ju en jävla väg. Va? What the fuck? Ja, så vi har inte varit här. Jag tror inte det. Hej, massa grejer. Ja. Hej. Och jävla pengar. Och mat och medicin och dynamit och dricka. Ja, så mycket medicin och mat. Och mat. Och klockor i mängder. Vi kommer bli rika när vi kommer härifrån. Sprit. Va? Titta! Oh! Jävlar! Vad nice. Vad fan kom den och sen? Katana! Hannes. Ja. Han sitter fast på ett krön. Sitter du fast på ett kön? Här är fan någonting. Vadå? Jag vet inte. Liten sten var det. Men alltså. Jävlar vad intressant. Ja, jag är... Hoppas. Vad är det? Hoppas. Oh, ja. Jag höll på att dö. Jag ramlade ner. Jag ramlade ner från berget. Där. 360. Du, nu sätter vi på den här. Så springer vi. Du får upp energi av den. Snabbare, tror jag. Jag börjar bli hungrig. Typ så låter den. Här har vi en grotta. Ska vi ner här eller? Vart är vi någonstans? Var fan är vi? Jag vet inte. Ja, vi går ner här. Jag tror inte vi... För den här sidan av ön har vi väl inte varit på heller. Nej, men det sa vi förra gången med. Men då kom vi ändå till. Men här, det här känner jag inte igen. Här hänger för fan ett halvt kropp. En halv kropp. Ett halvt kropp. Här hänger en hel. Jaha, det var en halv person på det här sättet. Ja. Och jävlar, här är hela jävla är kabinpersonalen är ju här. Vadå, får vi en halv sån här bock då eller? Ja, kanske. Oh, okej, okay, här har vi inte varit. Kolla. Här har vi en sån där kille. Det är pilbåg strax. Oj, inte motsåg. Jag glider. Glid inte annars. Vi tar den killen. Det var någon som skrev att den kallades för en enarmad flerbenad bandit eller något sånt där. Nej, vänta. Det där måste ju bli en enbenad flerarmad. Jag vet inte, den har många armar och inga ben. Hoppus! Oh! Okej, nu. Kolla här. Fan. Oh! Kolla! Jävlar! What är det här? Det är jävla blodmoln. Jag ser det. Snyggt. En till. Nej. Det här är läskigt. Okej. Okej. Kör då. Vänta. Ah! Vad gör du? Du kan inte säga vänta. Men jag tänkte att du skulle... Vad gör du? Ja, jag blev rädd. Ska man ner i vattnet, tror du? Ingen aning. Ja, här ska man klättra ner. Alltså, jag hade typ velat testa att åka sköldpaddskal ner här. Ja, inte jag. Nej, du dör ju alltid. Här ligger en bild. Va?
Är du nere? På... Jag ser inte ens vad det är för något. Jag tror det var en sån enbenad, flerarmad kräk. Hampus, du får klättra ner här. Jag ska riska. Men om jag dör så får du ta den riktiga vägen ner. Ja, men låt mig gå ner för... Men jag tar ingen skada. Nej, det gör jag. Testa. Jag vågar inte riktigt hoppa. Okej, vänta, fuck. Så? Nej, tror jag ingen skada. Nej, precis. Ett tennisrack. Vart då? Hallå där. Fick man det i handen? Kolla. Va? Kan du skjuta den här då? Här då. Nej, vänta. Nej, men jag kanske hör monster. Det är en massa monster där framme. De kommer hitåt. Åh! Jävlar! Jävlar! Han bara föll ner, såg du det? Nej, jag bara hörde han och så hörde jag dig skrika. Han bara trillade rakt ner framför mig. Okej, okay. Pilbågstime, pilbågs... Oh, jävlar! Nej, jag tänker ta motorsågen. Den har fan lampor och allt nu. Vad ska du göra? Åh, nice. Ser du den där? Ja, jag har ju min sån här pistol. Vart är du? Oh. Jävlar. Vart är du? Jag är ovanför dig. Och hur fan kom du dit? Ska vi motsåga? Ja, lugn nu. Ja, japp. Okej, okay. Full nu gas. Ja, full gas, full gas. Spring jag? Vad gör du? Vad händer? Snyggt! Snyggt! Finns något bra kisterna? Penicillin. Tror du den, ditt jävla kräk? Aj! Det ser ut som att det är vatten där nere. Ja, vadå? Hoppa då. Ah! Oh. Puttade du ner mig? Nej. Du får hjälpa mig med där. Nej, är du inte i vattnet? Är du galen? Jag kommer aldrig hitta dig. Nej, jag fick inte den! Jag klarar mig. Okej, jag hoppar. Wow! Åh, jävlar vad det går! Jag dog! Men... Jag landade på den enda jävla stenen som fanns. Så landade på den enda stenen som finns. Det är folk här. Ja, jag är död. Jag kan inte hjälp mig! Här kan vi komma ännu längre ner. Ja, men vad fan, hur långt ner? Åh, jävlar vad långt ner det här går! Vänta lite nu, kommer vi ner i sinkhålet? Gör vi det? Med tanke på hur långt ner vi går. Vänta lite, vi går hit först. Här finns någonting. Vi får utforska. Men kan man inte spränga det? Fan, det ser ut som att man skulle kunna spränga sådana ställen. Du, det... Oh my god, det är så tjockis eller någonting där. What? Nej, det... Wow, den är gigantisk. Den är skitstor. Kan jag skjuta den härifrån? Ja, oh, jag träffar. Ett kort. Där kommer han bara öppna upp stenarna här. Det är två! Två! Du, vi kan spara här. Betyder det att vi borde spara här? Kanske. Här är ingen bild. Här är foto. Cave entrance. Här borde finnas en eld här någonstans, va? Jag fryser. Are you serious? Ja, det finns en här. Ja, där ja. Utforska slukhålsgrottan. Det här är... Det är den här grottan. Fick jag på mina göra-lista. Okej, okay, vi kommer komma ut till sinkhålet här förmodligen. Motorsåg! Motorsåg! Wow! Jag var inte beredd på det här alltså. Nej, du motorsågar ju mig. Förlåt! Åh nej, jag gillar inte det. Oh my god, jag trodde det var du som tog sönder den. Anders? Ja? Här kommer någonting, stort och äckligt. Vadå för något? Det ser ut som en sån här flerbentad parasit. Åh, oh, det var en sån. Åh, fy fan. Jävlar vad rädd jag blev. Jag trodde han stod här uppe. Det är två. Det är två stycken. Nej. Akta bebis. Åh, oh, han kom upp! Akta dig! Fast det är dock någonting hit. Det är nu. Inget kul. Ska vi inte ta det sen? Så vet vi att vi inte var där. Jo, okej. Okay. Jävla långt det är det. Men det går ju asdjupt här. Ska vi inte simma neråt? Nej. Eller jag vet inte. Testa. Jävlar vad högt upp det. Här är tält. Någonting att elda någonstans. Åh, oh, okej. Okay. Anders? Ja? Hitta pilbågen. Va? Hitta pilbågen! Oh! Och pilar! Så mycket pilar! Åh, vad nice! Är det pilar den här med då? Yes! Det var
Kan man ha hur mycket pilar som helst? Åh jävlar, vad fet. Åh, här är medicin. Nu kör vi. Ja, det är det. Är du beredd? Ja. Du, är det de här monsterna som jag har bakom kanske? Kan vara så. Holy fuck, vad rädd jag blev. Är det? Nej, jag såg, eller det vet jag inte, men... Och här kommer man ner då. Här har vi ett videoband. Du, nu hör jag dem. Här kan vi spränga. Du, här kommer de vara. Jag hörde dem. Ja. Får gärna förvarna ditt äckel. Ja, jag vill inte riktigt gå in där. Varför skulle man vilja klättra upp här? Han kommer! Oh my god! Fy fan vad läskigt! Ta motsugen du! Om han inte kommer in! Akta! Vänta, jag kommer! Jävlar! Okej, motorsåg. Okej, vi tar dem! Aj! Bra! Hannes! Du sågar mig! Nej! Du dödade mig! Vi båda dog! Nej, skämtar du? Nej! Hur ska vi hitta ner dit? Jag vet inte. Vänta. Vad är det? Simmar inte vi för att komma dit? Jag vet fan inte. Gjorde vi det? Då är det fan kört. Ja, då är det fan kört. Nej, då får vi logga ut och logga in. Ja, spara inte nu då för helvete. Nej, då bara sticker vi. Vart tog vi vägen efter detta? Det är en bra fråga. Vart dog vi någonstans? Jag vet inte. Vi får la... Jo, jag kommer ihåg vart vi dog. Fast jag kommer inte ihåg hur vi kommer dit. Ska vi simma? Ja, det kanske var det vi gjort det. Jag fryser. Det här tror jag inte vi har tagit bort trät. Det borde vi inte ha gjort. Nej, det är det inte. Nej, då var det hitåt. Kan vi slå upp trät här eller? Ja. Bara något läskigt här bak eller? Nej, jag tror inte det. Oh my god! Det var det visst. Åh, vad jag blev rädd. Är du beredd? Ja, oh. Ja, det är för sent. Ja, okej. Okay. Det var inte alls för sent. Du hade inte kastat den ens. Nej! Den kom hit va? Ah! Oh! Hjälp! Vart är jag? Spring! Oh my god! Come on! Ja! Det är en silison igen. Mm. Ah! Kom upp! Akta, spring! Hallå? Kolla här Hampus. Vänta, men här är hålet som vi kollade igenom för förra gången. Ja, där är det ja. Men vi har öppnat en sån här port någon gång. Nej, jag kom inte ihåg det, men jag vet att vi får upp den. Jag med. Exakt. Okej, vi skjuter dem som fan. Han kommer! Tar du han så tar jag nästa. Här är en till port. Då kommer det säkert mer folk här bakom. Öppna du så står jag och siktar här. Okej, vänta då. Okej, jag ser ingen. Detta är inte slösskålet va? Eller detta kanske invägen till slöskis? Jag vet inte, men vi är jävligt djupt. Vi kanske hittar han Timmyboy här nere. Vad? Är det en dörr? Det är en port. Men jag är lite rädd att det ska stå någonting här. Det är stort, Hannes. Du, innanför porten är det någonting. Går det att öppna lite? Ser du något? Japp. Vad för något? Ett stort monster och en äcklig gubbe. Kan man skjuta? Han är här. Wow! Tror vi kan ta såg han igenom. Jag testa. Nej. Var det går? Jävlar vad det låter. Jag fryser. Jag bygger en älg bakom dig. Han dog i alla fall. Fan vad bra. Fan vilket fusk. Ja. Ja, men vi får typ bara... Nu kör vi. Vänta, fuck, jag måste tanka. Det är lugnt, jag tankar. Jag stänger. Är det så mycket? Då kommer de. Du kör med motorsåg så kör jag lysa. Det är sinkhålet!
Sinkhålet! Wow! Lugn nu, det är jättestort här. Det kan finnas vad fan som helst här. Vi behöver dag. Helikoptern, jag ser helikoptern. Vadå, vadå? Jävlar. Och jag ser fan genom stegen, det är en tjockis, ser jag. Jag fuskar genom stegen här. Oj, oj, det kan man göra. Ja, men vi kollar helikoptern här. Ska vi det? Ja. Är det en machete? Jävlar. Men det fanns ju fan inget roligt i den här helikoptern. Men vadå, ska man simma ner i vattnet kanske? Ja, jo, men kom, titta. Kan vi komma ännu längre ner? Ja. Men vad fan. Yes. Det finns inga vatten. Det finns länge vattenmonster. Det kan det inte göra. Nej, det tror jag inte. Vi måste upp göra en eld. Har vi pinnar kvar? Jag vet fan inte. Här är ytan. Ytan där. Det är bra. Är det folk här? Är det folk här? Ja, det är vi. Vi kanske kommer hitta Timmy här. Keycard. Men det har vi väl? Jag tror det. Jag trycker på play. Där. Jag med. Åh, det är en sån. Är det? Oh, what the fuck? Det är något jävla experiment som har gått snett ju. Ja. Det var ju en sån med många armar. Vad är det? Tält! Vi kan spara här. Men där kanske ligger väskor med... Men så är det. Men hur fan dog han? Hur fan dog han? Jag träffar han ju inte. Men okej. Vi sparar. Här är en bild. Ett rött rum. Ett rött här rum? Här är en portkod med en port. En kod med en port. Nej, en oh, port nej. Med en kod. Alltså jag är skithungrig. Jag med. Men vi har sparat precis. Och jag ska ringa ett samtal för att se när jag ska äta. För annars får vi ta detta sen.